Ja, här står vi då på Ombers gymnasiet och kollar in hotell- och restaurangettorna när de bjuder på lite gott bröd. Ja visst. Ja, vad tycker du om hotell- och restaurangutbildningen då? Det är jävligt kul. Trivs du? Det är såklart. Vad är det som du har förväntat dig? Ja, det var det faktiskt. Jag tycker det är lite bättre. Mm. Vad får ni göra för någonting? Ja, vi får lära oss hur man trycker på ord, hur man serverar rätt, hur man lagar mat. Med mig. Ja. Ja. Är du nöjd så? Ja, det är jag.